2465 eller 2468 derivera av lösekvationen i prim. I prim skulle vi hitta är lika med 0. Detta då skulle vi ta A. Då har vi i är lika med x och därmed 9 dividerat med x. Kan förenkla den eller visa alla exponenter och därmed 9 multiplicera med 1x, 1 dividerat med x. Eller den här kan vi omvandla även till x upphöjt till negativ 1. Så har vi i är lika med x sub 3, 1 sub 3 med 1. Det här är exakt fel. X upphöjt till 1 sub 3 med 1. Och det här är med 9 multiplicera med x. Den ska gå ner, ja. Den ska gå ner. Vår n just nu är negativ 1, så negativ 1 multiplicerar med x upphöjt till negativ 1 minus 1. Det här är i prim. Så har vi i prim är lika med 1. Det här är 1. Hela den där. Subtraherar med 9 x upphöjt till negativ 2. Eller vi kan förenkla det. Så har vi är lika med 1 subtraherar med 9 dividerat med x upphöjt till 2. Eller frågan, den skulle vara lika med 0. Så har vi 1 subtraherar med 9 dividerat med x upphöjt till 2 är lika med 0. Om vi multiplicerar båda led med x upphöjt till 2 så får vi x upphöjt till 2 subtraherar med 9 är lika med 0. Och där har vi båda led med 9. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 9. Tar vi roten ur till båda led så får vi x är lika med positiv negativ 3. Titta på b. Säger b. Y är lika med e upphöjt till 2x. Så drar med x. Så y prim på den är samma sak som den här. Så har vi 2 i upphöjt till 2x subtraherar med 1. Det här blir 1. Upphöjt till 1 subtraherar med 1 blir 0 då. Så har vi, det skulle lika med 0. Så har vi 2 i upphöjt till 2x subtraherar med 1 är lika med 0. Och där har vi båda led med 1. Så får vi 2 i upphöjt till 2x är lika med 1. Dividerar vi med 2, dividerar med 2, har vi e är lika med, e upphöjt till 2x är lika med 0,5. Så om jag skriver under e upphöjt till 2x är lika med 0,5. Om vi tar ln av båda led, alltså ln till båda led då, så har vi, och sen den tar vi ner, så har vi 2x ln av e är lika med ln av 0,5. Det här blir 1, så har vi 2x är lika med ln av 0,5. Det dividerar vi med 2, det där med 2. Så exakta svaret nu är ln av 0,5, det dividerar med 2. Närmare värde så har vi 0,5 dividerat med dividerat med 2. Så har vi negativ 0,366 eller när 0,37. 3,4,6 fick jag. Inte 3,6,6. 3,4,6. Så negativ 0,346.